Okej, nu är det så här. För några veckor sedan kom det fram en grabb till mig på gymmet och sa: Sampe, jag tar dig i calorie challenge. Jag kan käka med dig. Jag är bättre än dig på att käka. Och jag har ju startat en grej som heter 60 minuter calorie challenge race. Jag vet inte riktigt om det heter så. Jag vill säga att det heter så nu. Så grabben vill då utmana mig i en calorie challenge tävling. Vi kommer köra på 60 minuter. Så på en timme ska vi äta så mycket kalorier som möjligt. Och kolla vem som käkar mest helt enkelt. Det är det som är grejen. Det är så det går till. Jäkligt kul att han kom fram till mig på gymmet och utmanade mig. Det kändes liksom väldigt så här. Ja, det kändes real. Så jag snackade lite om han nu senaste dagen här. Vi har bestämt en dag, idag är lördag. Och idag fucking kör vi, idag händer det. Så glöm inte att lämna like på den här videon, prenumerera på kanalen nu. Och skriv jättegärna till mig på Instagram eller kommentarsfältet. Men jättegärna Instagram, typ direct message eller någonstans här. Om du vill utmana mig någon gång och du tror att du är bättre än mig på att käka så mycket kalorier som möjligt på en timme, då kan vi köra kanske, jag vet inte. Nu ska vi ha mött upp grabben i alla fall. Nu kör vi, jag är taggad på det här. Alltså jag är hungrig. Du vet om man inte har käkat på typ så här 18 timmar och kaggen skriker. Det är nästan så att den har vänts ut och in så att man inte är hungrig längre. Där är jag! Och då kan man käka runt 7-8 tusen kalorier. Om man heter Samuel V2. Kanske. Tarek, är du bra eller? Säger man så? Förlåt? Tarek. Det är jag, Tarek. Tarek, du är 17 år gammal. Var 03. Jag har sett lite på din Instagram, eller du sa till mig IRL. 100 kilo bänkpress är det du tar. Jag ska... Eller tar du med nu? 100 kilo. Okej, okay, nice. Alltså såhär, det säger rätt mycket om en person, hur mycket man kan äta. Så tar du 100 kilo bänkpress, då kan du äta rätt mycket mat. Jag säger inte att du kan äta överut mycket, men kanske ganska mycket. Vad tror du själv? Alltså såhär... Alltså jag själv tror att jag kan liksom slå dig. För att i din senaste video, då sa du 5500, och jag tror att jag kan äta mer än så. Ja, det är så. Ja. Men alltså har du fått typ så här, är det folk som har sagt till dig innan att du äter som en galning och grejer, att du är bra på att äta? Alltså, jag brukar äta som 3 personer. Alltså, som 3 personer? Ja. Okej, så han käkar som 3 personer. Jag käkar som 10 personer, så det borde bli en... Nej, skoj. Ja, jag är fett taggad på det här, så nu kör vi. Det var ett tag sedan senast jag gjorde liksom, käkade mycket grejer. Det var typ chicken nuggets grej när jag körde. Och en calorie grej, det var typ, vad var det, en och en halv månad sedan kanske. Så nej, det ska bli intressant. Vi står just nu utanför 7-Eleven mitt på Östermalm här. Vi kommer starta en timer på 60 minuter härifrån. Jag tänker att jag kommer dra iväg ensam liksom, eller med Kasper då. Och vi kommer filma våran grej, alltså när jag käkar. Och du drar iväg med Daniel bakom kameran. Och så syns vi här om en timme liksom. Och så får vi kolla vem som har käkat mest kalorier. Vi kommer tracka allting i Livesam appen. Så det är där vi kör, då blir det lätt att hålla koll på hur mycket kalorier vi är uppe i. Du har appen? Yes. Snyggt, jag med. Okej, så klockan är just nu 16.23. Det lär ju bli 17.23. Om inte är helt fel. Ja. Ingen kul, okej. Då kör vi då. 60 minuter calories. Skriv i kommentarsfältet vem ni tror ni vinner också. 3, 2, 1. Let's go! Sådär ja. Ja, men då är vi igång. Då säger jag tack och jag tycker det är ganska chill. Alltså, det här är lall. Det här är min broder Kasper. Och han kommer vara min cameraman och du vet, pushare och lite grejer. Eftersom det är sant, han har tagit ledigt semester, så jag kommer hålla ordningen istället för honom. Okej. Snyggt. Ja, men fan vad kul. Grattis till utbildningen också. Tack så mycket. Varsågod. Grejen är att de tar samma väg, så jag vill inte att de vet. Vi drar, vi löper så kommer före dem. Men vi är Hemköp, alltså jag tror att jag kommer lätt av honom, för att liksom det sista jag åt, det var igår klockan 8 på kvällen. Och det är liksom, vet fan hur, ja typ över 20 timmar i ser på. Ska vi ta dem? De här fan, typ 200. 240 kalorier. Men vi tar en sån där, det här är ganska bra. All right, vi är inne på Hemköp nu, även vad de håller på med. De sprang iväg, alltså de tar det för seriöst. Det här är lall, jag tror det är lall. Nu är vi grönsaken, här ska vi fan inte. Jag vet inte, man ska typ catcha några munkar. Eller bara köra nötterna igen alltså. Nej, fan. Det blir inget så här, det går inte att scanna, det går inte att kolla mycket kalorier. Vi stötte på dem på Hemköp här. Och han kliver på Snickers, godis. Vilken jävla hylla är vi på nu? Jag vet inte. Lite rakapparater, lite sprayer och lite deodoranter och sådär. Här ska vi inte vara. 530 per 100g. 2000 kal i den här påsen. Det är jävligt bra. Nötter är ju the way to go. Jordnötter, karamell, protein och grejer. Ta en sån. För de här har 577. Då ger vi köra två sådana. Två sådana här. Här, 370. Det är 100 gram. Så liksom det är ungefär på... 1000 skulle jag gissa på. Du är ner chikana i självskanningen eller? Ja, nice. Just nu har vi varit i Hemköp. Jag köpte giflar.
som innehåller ganska mycket kalorier. Såna nötter, Snickers och vatten, så liksom det blir bättre att trycka in sig. Och just nu så har mindre än 10 minuter har gått. Så lite stressigt tycker jag. För att vi har liksom ganska mycket att gå. Och tills vi hinner beställa. Och just nu så är vi iväg till Max. Och tänkte käka de här på vägen dit. Så hinner jag liksom bli hungrig igen. Och käka det här, ja, burger, milkshake. Ja, vi flyger, boys. Två påsar efter, en ramlösa. Genet, en sån här påse är... det är 1000 kals. Det blir det. Det är ungefär 1000 kalorier, en sån här påse. Den är mini. Jag har två stycken, så det är två lax. Jag har inte käkat sen klockan 02 i natt. Nu är klockan typ 4:30. Oh, fan vad god han var. 19% protein också. Det är det. Jag bygger muskler på det. Easy peasy lemon squishy. Vi vandrar mot Max nu, samtidigt som vi käkar med här. Sen när vi kliver in på Max, då gör vi senor där inne. Alltså senor. Vad tror du han landar på? Ja men, 3:05. 3:05. 3:05. Sista biten kvar. Ja, vi har sen. Jag tänkte spara lite, jag åt lite iflar. Och jag har lite kvar, jag tänkte spara dem till slutet. För att annars liksom blir man liksom stötna av giflarna. Och kommer bli mätt. Nu åt liksom halva giflarna och hela glasset. Nu ska jag börja med Snickers och jag är fan ganska jävligt hungrig. Så, alltså det är easy för mig tycker jag. Han sitter och flexar att han är jävligt hungrig, men jag tror faktiskt inte att han kommer liksom käka så mycket. Det tror jag faktiskt inte. Är det liksom 20 minuter snart, alltså vi är 20 minuter inne och nu ligger jag på sista biten av Snickers och vi närmar oss till Max nu, så jag är typ klar med mina grejer. Nu ska jag liksom, efter det här Snickers kommer jag börja med nötterna. Kan bli torrt, det kan bli torrt, men där får jag en dricka. Så här, om jag inte såg fel nu så köpte han en Bärbels bar, eller typ en Bärbels glass. Hur tänkte han där? Godis. Men godis, what the fuck? Bärbels är inte mycket kalorier. Jag har typ sänkt halva. Förra gången när vi började, gjorde det här. Då startade jag klockan när jag började äta. Nu startade jag innan. Ja, exakt, nu startade jag innan. Vi är 15 minuter in. Nu flyger vi. Nu går vi. En påse nere. Nu skannar vi den här. Det är på 180 gram. 1039 kalorier i en påse. Så jag är på 1039 kalorier just nu. Jag har svalt de här. Så det är ingenting. Det är luft, mannen. Det är luft. Det är luft och protein. Nu ska jag börja med nötterna. Ja, de är ganska lite och håller ganska mycket kalorier. Så den här kommer jag tycka in mig ganska snabbt. Och det blir så jävla lättare att dricka vatten under tiden man äter nötter. Alltså till exempel jag åt ganska mycket och jag drack lite vatten, så liksom ner snabbt. Ja nu då, käka här gör vi för fan, eller? Gör vi, ja. En jävla massa lökringar, tillbehör. Hur många lökringar ska jag ta, du bestämmer. Ta den stora för fan. Ta B-dippen. Ta chili cheese, 6 stycken. Dryck, nej för fan. Nu är min sjuk jävla order här på Max. Står liksom utomhus här. Okej, vi sitter inne på Max här nu och vi ser inte Tarik här inne. Frågan är ju vart fan är han? För jag råkade se hans lilla hemliga lista där. Ett tag. Gör du? Ja, och då stod det Max och grejer. Han frågade också mig, vart är närmsta Max restaurang liksom? Och jag sa bara, det ligger på Hötorget, eller Hötorget liksom. Nu, jag kom på sen att det finns ju en Max i Kungsgården och där sitter vi just nu. Och de är inte här. Så frågan är bort, fan tog de vägen? De kanske drog till Hötorget. I så fall har vi vunnit massa tid. För det tar fan typ 20 min att gå dit. Men vi har ett problem också, att kameran har en plupp. Den här kameran har en plupp kvar. Och det finns tre pluppar. Vi får filma med luren annars. Ja, det blir film med luren till. Ja, men exakt. Film med luren blir det om kameran dör. Men nu har vi i alla fall beställt lite grejer. Jag ska sitta och räkna ut hur mycket kalorier allt är om jag käkar upp allting. Så syns du när jag har kommit in. Tjena. Ja, nu är Max där. Så vi har lite kvar. Vi har typ 4 gifflar kvar. Så, och lite nötter.
Men jag tror jag kan trycka in med dem tills de gör hamburgaren och shaken. Så sådär. Och jag tar en handlyx. Som ni ser här, ja, glassen är klar, snickers. Har ganska lite och tre till. Ja, vi får. Snickersen låg på 240. 170, ja men ja. Vi kollar nötterna. Nötterna är inte klara men jag kommer käka upp dem. Så. Ja, 190. Ja, nej, det är på vet jag, gram. Så där, 150 gram. Det är ganska mycket, 800 typ. Gifterna. Ja, där. De ligger på, ett gram. 300 gram. Ja. 300 gram. 1110. Jag trodde faktiskt att det är så mycket. Jag trodde att vi skulle lägga på typ 800. Vi har suttit räknat ut alltihopa, hur mycket allt det innehåller just nu. Det kan stå på skärmen här. Så här mycket innehåller allt på brickan just nu. Vi ska smälla i oss allting nu. Jag känner att vi ligger typ efter. Vad är klockan på? Ja, det har gått upp. Halva tiden har gått. Jag kör. Bea. Man, halva tiden. Jag tänkte att den här lilla rackan är 240 kalorier. Det är en sån liten grej. Helt sjukt. Va? Vi håller på med en calorie challenge. Vad sa du? Vi kör en calorie challenge mot en annan grabb. Vi tävlar om en mot vem? Mot vem? Det får du se i videon. Vi tävlar om vem som kan äta mest kalorier på 60 minuter. Tror du jag vinner eller? Jaha. 100%. Det var helt stelsäkert. Hur mycket tror du han kommer, hur många kalorier tar han käka? Totalt, vad tror han han har på? Han klarade ju 25 000. Det gjorde jag faktiskt inte. Nej. 25. Ny chans. På en timme. Är det på en timme? Ja, på en timme. Ja. 15. Om ni vill ha en video när vi gör lite roliga grejer med det här, skriv i kommentarsfältet. Tack som fan, tack som fan boys. Klockan var 31, det hade gått 31 minuter när vi startade. Jag har gått upp allt här på 4 minuter. Kasper, vi måste, vidå. Jag räknar en live sam på vägen till nästa ställe. Hur mycket? Vi måste tagga ifrån nu. Och nu ligger jag på 2315. Det är ganska bra, men jag måste kämpa lite mer. Det är ungefär 3000. Är det inte din? Nej, ja, det är där. Det här är chicken spicy. Så det är chicken crispy. Men jag är lite osäker. Men... Tjena, tack. Alltså, vi träffade dem på BAP typ en timme sen. Och sen, hur fan hittade de mig på Max? What the fuck? De har lagt en GPS i jackan. Ja, de måste ha gjort det va? Lite extra att det glidde fram en ordningsvakt inne på Max när jag glidde upp med den här kepsen och bara glodde på mig. Bara, what the fuck? Vem fan är du? Nu är det så här, det är 18 minuter kvar. Tiden har gått så fucking snabbt. Jag är på 2800 kalorier bara. Jag måste äta den här påsen. Jag hinner inte hitta något annat ställe jag kan dra till. Jag funderar på det bra. In på ICA, köpa en BNS, ta en skedjärn och bara kör upp hela käften. Men det kan jag inte, jag hinner bara inte det. Vi kan då till 7-11. Nej, de har stängt här, fuck! Fan. Jag känner mig inte mätt för 5 öre. Ingenting. Jag mår bra. Nu ska jag beställa 2 mozzarella-stick, 2 stora. Ja, vi har 12 minuter kvar, så vi måste skynda på oss lite nu.
råkade tappa lite nötter här. Men så tar jag ett upp dem. Glass och Oliver Smash, det vi kör. Hur många minuter var kvar? 12? Det är 11 minuter kvar. Okej, 11 minuter kvar. Köpte en dime glass. En dime. Oliver Smash. Vi har nötterna kvar. Hamnar jag på 4000 kall, så jag tror det är lugnt då. Ja, jag tror... Så han kommer komma över det. Jag tror han landar alltså runt 3K-styrkan. Mm, jag med. Jag tänker också säga. En glass i december, det är kallt. Jag har lite... kollegor som står där på andra sidan gatan ser. Tja. Det var det sämsta jag köpt. Det var det. Det tar så lång tid att käka. Det är så fucking kallt. Står en grabb och pissar över honom. Fan! Sju minuter. Jag kan redan säga att det är riktigt, riktigt knas i magen. Fan, det var inte så lätt då. Men jag tänkte det, nej. Fyra minuter kvar. Vi kan köpa en bil efter video, va? Vi slår det, va? Man är så salt och det är så torrt i min käft. At the moment. Vatten. Fy fan vad dåliga val jag gjorde idag. Alltså jag sa ju innan videon, tryck en armbåge 10,2. Nej men alltså bara nötter, alltså en påse räcker. Alltså det blir för torrt i käften. Oh my god, 1,5 minuter kvar. Jag får ju med halva påsen. Han kör. Det ligger i här. Nej. Fem, fyra, tre, två, ett, noll. Det var klart. Fan! Jag tror fan jag fick i mig halva påsen. Alltså mer än halva påsen om jag ska vara ärlig. Men vad fan. Alltså kolla, det här är det som är kvar. Ja, lätt mannen. Ja, alltså den var typ upp hit innan någonting. Jag är ganska lack. Alltså jag trodde att jag kunde klara mer än så. Men fan alltså. All right, då är vi tillbaka här ute på BAP. Det har gått en timme, lite mer än en timme. Men vi stoppade ju, alltså vi slutade käka precis. Efter att ha gått en timme. Hur har det gått? Alltså, är du nöjd och så eller? Jag vet inte. Ja, alltså, jag spydde så. Ja, jag hörde det. Alltså, vet, vi mötte upp han och Daniel där. Och du bara, alltså det hände en grej inne på Max. Jag bara, vad hände? Nej, vi tar det sen. Jag bara, berätta nu, vad hände? Flög upp lite grejer i käften liksom. Alltså. Men utöver det, är du nöjd annars då? Ja, alltså jag gjorde min bästa, det är det. Så. Ja, men alltså trodde du att det skulle gå bättre eller gick typ som du hade tänkt dig? Nej. Jag trodde att det skulle ha gått bättre. Ja, du trodde det? Ja. Okej, all right. Så jag vet ju hur mycket kalorier jag fick i mig på 60 minuter. Jag är missnöjd som fan med mig själv. Nej. För jag käkade bara fel grejer. Jag kan säga så här. Nej, du får börja med att säga hur mycket du fick i dig. Nej, du får... Nej. Okej, jag fick 4341. 4341. 40. Fuck! Kom in sen. Helvete, jag håller på att torska. Grejen är så här. Du har ju kexat. Det här är en ordningsvakt, han bestämmer här. Jag har ju snackat med Dad Santon då, som är ju min handledare. Och han sa att jag fick ju sektion i D
47 tror jag det var det någonstans. Kexar man, då är det minusavdrag på det man kexar upp. Om en lite tarik så kexar du upp en lyxshake. Då är det minusavdrag på den lyxshaken. Hur mycket är den lyxshaken på? 687. För jag kan säga så här, jag landade på 4019 kalorier. Nej. Nej. Men vänta. Nej. Det är jättejämnt då. Det är jättejämnt. Men då landar du på typ 3 och 7 typ blir det väl. 3654. Nej. Åh. Alltså grejen är så här, jag sa ju typ inga regler i början av videon. Men grejen är så här, när man gör kallar så man får ju inte käka och spy och fortsätta. Det är klart som fan, det är ju liksom the number one grundregel. Jag gillar ändå att du, vänta, käkat, efter du kexat, du fortsätter då käka efter. Nej, inte det. Och du gav upp då? Då var det helt över? Ja, det var för det var en minut kvar. Jaha, okej. Okay. Jag kan inte spy. Alltså jag, senast jag spydde var liksom typ 15 år sedan liksom. Så det är så här, jag önskar att jag kunde det. Ja, just det, jag kom på aldrig. Men det var ju inte för mat, det var ju för alkohol. Men det här behöver vi inte ta med. Vi kan ju kutta det här. Det är det som är så bra med Sony Vegas. Ja, det är bra. Alltså du är 3 år äldre än mig, det kan jag säga. Du är större än mig. Så... Jag är fan 3 år äldre än han, det är fan det. Alltså grejen är så här, ja, om 3 år då kör vi igen. Får vi se vad som händer då. Ni får skriva i kommentarsfältet vem ni tycker krigar mest. Jag var fan en lallare idag kan jag säga. Jag hade kunnat gjort det så jävla mycket bättre. Ja, men konung, bra krigat. Tack. Och jävligt kul att köra. Kör till dig, fett nice. Glöm inte att tumma upp den här videon och prenumerera om du var med såna skit. Och vi länkar ni Instagram i beskrivningen, in och supporten också. Tack som fan för att du var med, fett kul. Från gymmet till det här liksom. Ja, nästa gång blir att vi kanske tar ett gympass då. Kolla här vart vi är någonstans. Vi är här. Så jag tänker typ lite efterrätt nu. Typ en shake och en burger och lite fries. För helvete. Ja, jo, ja, jag tänker det. Ja, jag går in och käkar. Jag mår skitbra nu. Jag känner mig knappt mätt. Alltså jag skämtar inte. Sorry.